Jag sätter på den där bandspelaren och då blir allt jävligt formellt och korrekt. Är det någonting du vill säga innan dess? Du är en död man. Hade den varit på nu så hade du redan suttit för hot mot tjänsteman. Är det någonting annat du vill klara dig undan? Är du gift? Nej, men jag knullar skiten ur din fru 2 dagar i veckan medan du sysslar med momsredovisning i Skärholmen. Visste du om det? Hon är oren, vet du.